Hello, hello, hello. Oj. Hej på er och god morgon allesammans. Nu är klockan ganska precis 7. Det är onsdag den 22 mars. Alltså typ vilken onsdag som helst. Men efter skolan ska jag fixa håret. Därför tänkte jag vlogga idag. Och om ni undrar varför jag har träningströja så är det för att jag har idrott för lektionen. Och nu kommer ni bara, sminkar du dig för idrotten? Och nej, eller alltså, ja. Ja, det gör jag för att jag... Det är omöjligt att hinna efter idrotten. För att våran andra lektion börjar liksom på en gång. Så jag sminkar ju mig för skolan. Jag vet att många typ är känsliga med att... Men att man inte ska sminka sig när man tränar och så vidare. Jag brukar inte göra det. Men om man vill göra det så... Kör på. Men jag håller med om att det är fett obekvämt att träna med smink. Alltså som typ efter skolan när jag drar och tränar, då orkar jag inte alltid liksom ta bort smink innan. Och det är så, alltså det blir så äckligt när man liksom svettas och så rinner liksom sminket med. Och så börjar det typ klia hela ansiktet. Det är inte nice. Men jag brukar inte svätta så mycket på skolidrotten så att det är ju lugnt. Och det jag ska göra med mitt hår sen, senare... Är att jag ska sätta in löshår. Ni bara, nej, inte igen, Lin. Men det är inte det här jävla 60 cm klipp in risna håret som jag satt i när jag gick i sexan typ. Utan det är liksom hår jag ska sätta in för att få det lite tjockare. För att mitt hår är sjukt tunt. Så jag skulle bara vilja sätta i lite hår och sen klippa det liksom. Jämt med mitt eget. Så att det liksom smälter in och bara blir tjockare. Jag vill inte ha något längre utan bara liksom hårtjockning. Så det tror jag kommer bli asbra. Dock lärde man så här underhålla håret jättemycket. Underhålla, uppehålla. Vad fan säger man? Ja, men du lärde gå tillbaka typ så här var sjätte vecka och så här och sätta om det för att det åker ner. Och det känns lite så här asdrygt. Men vi får ju se hur länge jag pallar. Jag tar väl bara ut annars. Och det är något sånt här hår som inte ska slita så mycket. Så det känns ju lovande. Och alltså något som är så jäkla skönt nu när jag har både fransar och bryn är att det går så himla snabbt att sminka mig. Alltså det tänkte jag inte ens på. Men jag lägger liksom bara foundation, concealer, puder och bronzer. Och det är liksom ja, men bara basen och den går jättefort. Och sen är jag klar. Men som ni kan se nu säkert så har mina ögonbryn tappat lite färg. Men det var helt normalt. Det skulle de tydligen göra i början. Och sen går man på påfyllning någon gång. Eller hon sa att vissa behöver liksom flera påfyllningar för att ja, men allas hud skjuter liksom ifrån färgen på olika sätt. Och jag har tappat ganska mycket tror jag, så jag kanske behöver gå på fler påfyllningar. Men det är liksom en process. De blir inte så här perfekt första gången du tatuerar. Utan du vill liksom gå några gånger, som jag har förstått det. Nu ska jag alltså bege mig till skolan. Och det blir lite svårt att visa min outfit eftersom jag åker dit i idrottskläder. Min outfit ligger liksom här. Men jag kanske får visa den i skolan då. Men som jag alltid säger så får vi se hur mycket jag filmar i skolan. Det beror typ på vilket humör alla är på. Och just det jävlar. Jag lät ta med min vanliga dator hemifrån för att jag har haft sönder skoldatorn. Och det känns typ så här fett osäkert. Alltså tänk om jag tappar den här också. Men nu drar vi till skolan. Thank you. Hej! Vänta så där. Oj! Oj! Linn är så här. Fett dålig på det här. Jag menar, Agnes, du kan inte dra om. Kom igen, Linda! Idrott och nu tänkte vi visa våra outfits. Här är Hilda, Cetisen. Visa. Då har jag klänning från H&M. Wow. En kappa från
Gina TK och skor från Zalando. Bam! Agnes. Jag har skor från Nelly igen. Skinnbyxor från Nelly, tröja från H&M, jacka från Urban Code. Ja! Nu är jag. Min tröja från Kenzo, syns inte eller? Mina byxor är från Tiger. Och mina skor är från Nelly. De är inte samma. Men gud. Och nu ska vi ha samhällskunskap. Mm. Jag pluggade matte igår. Vad säger du så här? Hej hej, nu står vi på Coop och plockar sallad för att skolmaten var inte så god idag. Tomat och basilika bite. Det lät ju ganska gott. Avocado. Avocado. Jag börjar få lite ont om plats. Var är mina mozzarella-bollar? Det där är ägg, Agnes. Agnes bara, det här är dina mozzarella-bollar. Vilken dressing ska du ta? Road. Road? Let's go on a road. Chris? 88. Va? Min blev 85. Varför tog jag av kod då? Jag vet inte heller varför tog jag av kod. Jag tycker inte så om det, Sara. Men... Playing games with the stupid girls. Ska du berätta vad som hände på rasten idag? Nej, vi har fått inbjudan att vara med i Miss World Sweden, vad fan heter det? Ja, någon skönhetstävling typ, men vi vet inte riktigt om det. Vi känner oss bekväma med det, för man vill typ sätta sig. Prioritera hela mat, tror jag. Sallad kan vara så här gott. Det är bara för att man har insett allt onyttigt som fan. Sås. Hej då! Nej, hejsan. Wow, har du ny frisyr? Ja, det är det senaste. Nu är jag hos frisören och nu ska jag fixa mitt hår. Nu har jag haft uppsatt hela dagen, men det här är mitt hår före. Var det före? Nej. Nu har vi toppat mitt hår lite grann och så har vi lagt i lite kallare färgning. Och nu ska vi sätta i löshåret strax. Okej, det här är jag i långt hår. Ser ut som en fjortis. Ja, alltså jag vet inte varför jag strävade efter att ha så långt hår förut. För jag tycker verkligen inte att jag passar i det. Nu ser det inte så bra ut, för nu har jag ju klippt mitt vanliga hår så rakt. Och vi ska ju klippa det löshåret nu. Jämt med mitt vanliga. Visst passar jag bättre kort, mamma? Ja, nu. Nu kika så långt ner jag kan. Sätt dig. Oj. Oj. Det är så. Ja, jag gör det. Det var bra. Men det gick så fort bara. Typ en hel sprayburk, det där. Shit, det ser verkligen ut som jag har tjockt hår. Wow. Jag får se inte mitt. En nöjlin. Tänk på att det är liksom... Hej på er! Nu är jag hemma igen från frisören. Och så här blir mitt hår. Ni har ju antagligen sett det redan. Är inte fräscht. Och alltså ser ni hur tjockt. Alltså om ni jämför när jag satt här i morse och drog i håret. Alltså jag tycker det verkligen ser naturligt ut också. Jag är jättenöjd. Sen blev det lite kortare som vi klippte det. Ja, men alltså vi lärde klippa ihop det lite med löshåret. Men det brukar jag värna mig vid rätt fort. Jag tycker alltid så här, precis när jag klippte mig. Jag bara, åh nej, det blev jättekort. Fast vi har typ klippt så här 1 cm. Men... Och jag gjorde det här på...
Solo Hårstudio som ligger på Nygatan i Gävle. Jag kan länka deras Instagram i beskrivningen. Och sen så håret vi använde kom från Zen Luxury Hair. Jag kan länka deras Instagram i beskrivningen också. Jag la ut en Instagram-bild så där kan ni gå direkt till både salongen och hårets Instagram. Om ni skulle vara intresserade liksom. Men innan jag säger hej då så tänkte jag avsluta med lite paketöppning. För att jag vet att ni gillar det och jag älskar det. Så jag har ett paket här från Me and the Met. The Metropolitan Fashion Shop. Och det är en hemsida som säljer lite dyrare märken skulle jag säga. Lite så här designer märkesgrejer typ. Och alltså jag måste bara visa. Kolla hur sjukt fint det kommer paketerat. Alltså jag tycker att paketeringen gör så himla mycket när man öppnar ett paket. Det ser liksom sjukt lyxigt ut. Jag är en sucker för så här små saker. Åh! Oh! Kolla! Det är en Sadig Voltaire väska, klatsch. Och så fick man även med en Sadig dustbag. Man kan ju hålla den så här som en klatsch bara typ. Eller så får man ju med en sån här axelremsa. Eller, what the fuck? Har jag ett blondin moment nu? Jag tror jag ska lösa det här off cam. En Kenzo t-shirt! Oh my god, vilken ball! Den är alltså vit och sen har den så här svart outlining både på ärmarna och vid halsen. Och så står det Kenzo Paris här på ärmarna. Alltså fy fan vilken snygg. Lite så här sportig, men fett tuff. Och sen det sista jag har är ett par skor, känns det som. Alltså märks att jag gillar Kenzo. Oh! Oh! Det är ett par sån här Espradillos. Någonting sånt där. Spansk typ. En sommarsko helt enkelt. Alltså hur nice. Och bara slänga på sig en sommardag. Gud, alltså ni kommer se alla de här grejerna. Jag kommer lägga ut fler bilder på bloggen och Instagram och allting. Och ni kommer se dem på mig och jag älskar alltihopa. Och jag kommer länka allting i beskrivningen utifrån ni skulle vara intresserade av det jag köpte. Eller någonting annat på Min Demets hemsida. Men det får faktiskt avsluta den här vloggen. Jag hoppas ni tyckte om den. Det var jättemånga som gillade när jag filmade i skolan sist. Så jag gjorde det igen. Så jag hoppas ni tyckte om det. Jag tror det blev rätt kul när jag filmade på idrotten. Vi skulle ha gymnastik. Inte min starka sida. Men ni får se jättebra så hörs vi i nästa video.